Karvgärd har två stycken olika hårvax. De heter 1010 och det kommer av att de började tillverka dem till oktober 2010. Så det är därför de har fått namnet. De heter Salt Definition och det innebär också att det är salt i dem så att du får lite mera volym i håret när du jobbar med dem. Det finns en som är soft. Den här är bra om du bara vill liksom krama till håret och inte få det flygigt och så. Och sen så har du också den som heter Firm som du kan göra lite mer frisyrer utav. Och den är också bra om du har ett ganska tunt hår så du verkligen får upp volymen i håret. De här tycker jag är riktigt bra och de innehåller då blåbärsfröoljor från Lappland och ekologiskt innehåll som alla andra Karvgärd-produkter är.